Therese heter jag och kommer från Hotell Nostalgi som ligger i hamnen i Motala. Vi ligger i anslutning till Motala Motormuseum. Vi öppnade den 9 juni i år. Vi har 22 rum, varav en svit, två familjerum med plats upp till 4 stycken. Vi anordnar konferenser och på vårt hotell kan vi ta från 2 till 20 personer. Är det så att man är en större grupp så har vi konferenslokaler i närheten av vårt hotell, så det fixar vi, det är inga problem. På hotellet så kan man äta, man kan fika och som sagt man kan gå på Motala Motormuseum. Vi har allting som gör ett besök komplett. Så är det så att ni har någonting som ni vill att vi fixar, ett bröllopspaket, ett konferenspaket eller en vanlig middag, hör av er till oss. Ingenting är omöjligt.